idag så tänkte jag visa er det här paketet. För jag har fått ett paket hela vägen från USA. Och det är för att nu när det har varit sommar så Rainbow Long High Sverige, de har typ haft lite ledigt, så det har liksom tagit tag innan de, alltså det har tagit ett tag innan de har fått in gummiband på lager igen, för det har varit många färger som har varit slut. Men nu har de fått in allt igen. Men jag behövde ju gummiband för mina höll på att ta slut, så jag har beställt från USA den här gången. Men det var dyrt. Men vad gör man inte för att få gummiband? Men i alla fall, så jag tänkte visa er när jag öppnar detta idag. Och vill ni så kan ni gå in på, alltså, den hemsidan. Jag kan länka den i beskrivningen. För de har jättemycket gummiband där. Alltså de har mer än här i Sverige. Och de har så mycket olika. Alltså när jag var där, jag bara, okej, jag ska bara handla liksom de jag behöver, för det här blir dyrt. Men det kom kanske lite annat också. Men jag tror inte det blev så mycket. Men jag glömt vad det var som var i. Alltså vilka färger. Jag vet att det var ju svart. Jag vet inte vilka mer färger. Så vi öppnar väl och ser vad som är här i. Hur nu man öppnar den. Alltså man kan behöva en kniv. För jag tror man ska ta en kniv och öppna här. Men jag går ner och frågar om jag kan få hjälp att öppna. För jag har ingen kniv här. Så jag kommer om en stund. Så, nu har jag fått hjälp att öppna det här. Och alltså, de har packat det jättebra. Alltså, jag vet inte om ni kan se det här, men så här. Så vi börjar väl. Så kan ni få se. Jag har då svarta, som jag sa. Och här var 4 påsar. Det är bra. Jag behöver liksom svarta. Så, för de var helt slut. Så när jag skulle filma, jag bara, ja, inga svarta, vad ska jag filma? Här var 2 paket gula. Och sen de här ljusblåa. Det är, alltså jag älskar dem. Wow. Berangula. Har jag. Vita. Detta är de som lyser mörker, tror jag. För jag beställde sådana som lyser mörker. Jag tror det. Och sen detta var de här nya jag testade. Och så ska jag ha en paket till med lite nya. För jag tog, de är lite, alltså jag vet inte om ni kan se i färgen att de är lite olika färgade. För jag tänkte, alltså, ni vet sån här färg till huvud och sånt här. Där är ju en som är lite mörkare och en som är lite ljusare. Den är lite ljusare, den är lite mörkare. Men alltså de är ju så svåra. Alltså de andra jag har haft, de har ju liggit i en sån här blandpåse. Men så är jag att de har såna här. Men så, jag var inte helt säker, man ser ju inte helt heller på, alltså, bilderna. Så därför tog jag en av varje, för jag visste inte vilken som passade bäst. Men jag tror att denna blir lite bättre än den här, men jag tror ändå den funkar bra. Så, åh, jag blev så glad för det här. Så de blev verkligen bra. Sen har jag såna här, lite gröna. Men, jo, jag har 3 såna här ljusgröna. Och så 2 mörkgröna. Som ni ser här så är det lite ljus och lite, alltså ena, den är ju lite ljusare och den är lite mörkare. Sen, äntligen, mina mörkblåa. Här ska vara en på till, ja. Med mörkblåa. En till vit. Sen hade jag 3 röda. Alltså vanliga röda. Och sen denna har också en som inte jag har haft innan. Denna var lite så här annan gul. Varför beställde jag denna? Det vet jag inte. Jag tyckte det var en rolig färg kanske. Jag vet inte. Men denna gula. Den är liksom lite gulgrön. Lite, alltså gul som lyser. Eller var det denna som, jag vet inte.
fanns ju såna här som ändrade färg också i solljus, tror jag. Eller så här. Men jag vet inte om det var de här. Jag kommer inte ihåg vad jag beställde. Ja. Men i alla fall, det var det. Och sen så fick man med en lapp på vad man har beställt. Ett klistermärkelapp. Så. Men det var allt i den här lådan. Alltså, det var jättemånga gummiband jag fick. Men de jag är mest nöjd med är faktiskt de här. För då slipper jag, för att jag köper ju sån här blandad. Och det kanske är... Det är ju typ 6 olika färger, tror jag, i en sån. Så det blir ju inte mycket av en färg. Men nu har jag. Så yes, slipper jag sitta och sortera med. Och sen de som var väl minst bra köp var väl de här. Varför jag köpte 2 har jag inte heller någon aning om. Men de kan nog vara rätt coola att använda ändå till någonting. Jag kommer väl på det också. Och sen de här brandgula, alltså det är de här som är jättebrandgula. De är jättebra till Halloween sen, ja. Så... Men detta var allting som jag fick den här gången, eller köpte den här gången, från USA. Och ni som har frågor, nej, jag kommer inte köpa därifrån sen, utan det var nu när det var kris med gummiband som jag var tvungen att köpa därifrån, eftersom Rainbow Loom här i Sverige inte hade fått in. Men annars kommer jag fortsätta att köpa här från Sverige, för det blir både billigare. Men det var allt för denna videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt att se vad jag köpt. Och glöm inte kolla beskrivningen om ni vill ha länken, för att den finns där nere. Men jag hoppas att ni tyckte om videon. Så ses vi nästa. Ha ett bra liv. Hej då!